Hej guys och varmt välkomna till en ny video. Alltså, det är fan obehagligt hur fort tiden går. Jag har haft körkort i nästan 7 år. Förstår ni hur gammal jag är? Jag är ju halvvägs i graven, ish. Jätteobehagligt. Men jag känner att idag, det var liksom idag jag insåg att så här, gud, det är 7 år sedan jag tog mitt körkort. Jag bara, vi måste se om kunskapen fortfarande sitter. Jag har gjort en sån här video tidigare, alltså det är ju flera år sedan. Men jag känner att så här, nu har jag haft körkortet ett bra tag, det har gått 7 år. Jag vill veta hur bra eller dålig koll jag har. Troligtvis dålig. Att köra liksom i praktiken, det är något man alltid liksom underhåller, så att det blir ju liksom ish omöjligt att glömma så länge du faktiskt gör det. Men jag menar, skyltar man sällan ser, eller liksom typer av vägkorsningar man aldrig möter. Till slut glömmer man ju bort vad som faktiskt gäller. Ett vanligt körkortstest innehåller väl, vad är det, 64-65 frågor. Jag känner att ska vi gå igenom 64-65 frågor framför kameran, det här kommer bli världens längsta video. Så att jag har reducerat ner antalet frågor från 65 till 30. Det jag vet är att när du gör det här testet på riktigt, då måste du ha 80% av svaren godkända. Det betyder att av 10 frågor måste du svara rätt på 8. Vi har 30. 8 gånger 3. 8, 16, 30. Va? Nej. 8, 16, 24. Varför är det 30 för? Gud. Jag måste ha minst 24 rätt när det kommer till dessa 30 frågor. Och, men gud, jag är typ nervös. Vi kör igång. Får cyklister och mopedister köra om bilar på höger sida? Va? Nej. Nej. Bilen har stannat. Är det tillåtet med tanke på avståndet till den heldragna linjen? Det här tror jag är en kuggfråga. Det spelar väl ingen roll avståndet. Utan det är väl mer att den inte får stanna där. Nej men gud, vänta, det står ju med tanke på avståndet, då är det ändå det jag ska ha bilarna. Men gud, jag är på fråga 2, det är liksom, det går åt skogen redan. Bilarna stannat, är det tillåtet med tanke på? Alltså, jag är osäker, men jag vill säga nej. Vilket alternativ beskriver defensiv körning? Motorbromsningar, överhopp av växlar och användande av motorvärmare. Då flera fordon kör något typ av följe. Lugn, säker och planerad körning utan stress. Och ja, vänta, defensiv. Defense, försvar. Man måste dra sådana här kopplingar, men lugn, säker. Jag vill ju tro att defensiv körning är med överhoppa växlar, motorbromsningar. Nej. Det är eco-driving. Lugn, säker och planerad körning utan stress. Jag är ganska säker. När dör flest fotgängare i trafiken? Det måste ju vara december, då är det faktiskt mörkast. Var går gränsen för rattfylleri? Är det inte 0,2? Det är jag ganska säker på. Var är det förbjudet att parkera i samband med en plankorsning? Vad är en plankorsning? Vad är en plankorsning? Parkeringsförbud råder till nästa vägkorsning på båda sidor om plankorsningen. Sidor om plankorsning. Va? Jag gissar på 30 meter för och 30 meter efter, herregud. Vad bör du göra om du färdas i körfältet med vattensamlingen? Hålla mig i mitten av mitt körfält och ignorera vattnet. Vika ut i det mötande körfältet för att undvika vattnet. Nej, man blir en kurva, det kan ju komma vem som helst, herregud. Köra med låg fart och kolla till vänster, dock inom mitt körfält. Ja! Jag behöver inte ens läsa andra alternativet. Du vill svänga höger. Är du skyldig att släppa fram cyklister som cyklar över på övergångsstället? Det var det jag misstänkte. Jag satt precis och tänkte på det. Nej, eftersom det endast är ett övergångsställe och inte en cykelpassage. Det är liksom inte, det är inte en cykel... Nej. Vad är sant angående den gula trafiksignalen? Jag får alltid passera en gul signal eftersom den endast är en förvarning innan en röd signal. Jag får passera en gul signal om jag inte hinner stanna på ett säkert sätt när signalbilden växlar från grön till gul. Ja. Jag får aldrig passera en gul signal eftersom den har samma betydelse som en röd signal.
mitten är ju. Nej, och gud, det här kommer jag ihåg att jag pluggade på jättemycket. Får du med denna bil dra en släpvagn vars bruttovikt... Nej men alltså, gud, nej men alltså, ska jag komma ihåg? Men gud vad löjligt, det här är jätteorimligt. Jag chansar på, inte vet jag. Vad vägde den här bilen då? Känns det, inte vet jag. Säg nej då, jag gissar väl. Nu har vi kört 10 frågor, så 2/3 är kvar. Vad gäller när du ska återvända till körbanan från vägrenen efter att ha släppt förbi ett omkörande fordon? Jag har väjningsplikt mot fordonen på körbanan. Fordonen på körbanan har väjningsplikt mot mig. Eftersom vägrenen tillhör körbanan har ingen väjningsplikt. Ömsesidigt hänsynstagande måste ske. Fast sånt brukar sällan funka. Det, alltså, det känns som att det bör finnas en konkret regel. Alltså det är ändå jag som har kört av till vägrenen. Jag har väjningsplikt. Du kör bilen som fotot är taget från och du vill svänga in på den lilla vägen till höger. Vilket påstående är sant? Jag får alltid svänga eftersom det rör sig om en höger sväng. Jag får inte svänga samtidigt som jag får möte. Jo. Jag får inte svänga om det innebär fara eller onödigt hinder för trafiken bakom mig. Det känns också rimligt. Jag får endast svänga om det inte på något sätt påverkar trafiken bakom mig. Det stämmer inte. Jag får alltid svänga eftersom det rör sig om en höger sväng. Ja. Du kör bilen som fotot är taget från och ska åt vänster. Du observerar den silverfärgade bilen. Vem har väjningsplikt? Det här är en cirkulationsplats. Det spelar ingen roll vart jag ska. Är jag i cirkulationsplatsen har alla som inte är den väjningsplikt för mig. Den silverfärgade bilen har väjningsplikt eftersom högerregeln gäller. Nej. Ja, där. Sista. Vad betyder vägmärkena på bilden? Vägkyrka, tättbebyggt område, lågfartsväg, rekommenderad lägre hastighet. Är det tättbebyggt område, tror jag. Föraren i den svarta bilen har ångrat sig och vill fortsätta rakt fram i körfält A istället för att svänga vänster. Vad är sant? Föraren får inte svänga över till A eftersom påbudsmärket som sitter efter korsningen anger att det inte är tillåtet. Nej, det betyder inte den skylten. Föraren får svänga över till A eftersom det finns en sträckad körfältslinje en bit längre fram. Föraren får inte svänga över till A eftersom körfältet är avgränsande med en heldragen linje innan korsningen. Ja, det är för sig sant. Är det tillåtet att parkera direkt efter ett övergångsställe? Ja. Alltså om inte en skylt anger annat liksom. Ja. Nej, vänta. För nu tänkte jag att jag sitter i bilen där man har tagit bilden ifrån. Men det kom jag på att kommer någon från andra hållet. Och jag till exempel i den här klarblåa bilen som har parkerat precis vid övergångsstället. Kommer jag från andra hållet hitåt liksom. Det blir då att min bil försämrar. Alltså så här, man kan missa att någon faktiskt börjar. Nej, det är inte tillåtet. Har skolpatruller rätt att stoppa trafiken vid övergångsställen? Ja, om du har en orangefärgad kappa. Ja, om personen är över 15 år. Nej. Nej, de får inte stoppa trafik. Nej. Vad är ett reversibelt körf... Heter det så? Reversibelt? Jag vill ju säga, alltså fattar det engelska, reverse. Vad är ett reversibelt körfält? Okej, reverse, alltså omvänt. Ett körfält där trafik i båda färdriktningarna tillåts samtidigt. Ett vändbart körfält vars färdriktning bestäms av trafiksignaler. Ett körfält som en... Jag tror det är mitten. Och den enda anledningen till att jag kopplar är för att jag har passerat några sådana senaste tiden. Ett vändbart... Ja, en etapp, man vänder liksom. Och det blir... Ja, jo. När ska du lämna företräde åt en buss som står vid en busshållplats? Oh, där kommer jag faktiskt ihåg. Innan jag kollar, 50 km/h. När bussen blinkar ut och hastighetsbegränsningen är högst 50 km/h. Ja.
För är det över, då behöver jag inte stanna. Din bil är av årsmodell 2012 och senaste besiktningen var 4 april 2018. När måste du senast besikta bilen igen? Men va? Gud, ska jag veta det? Okej, från 2012 till 2018 är det 6 år. Det här är cookies. Ah nej, det där med årsmodell 2012, det är bara så här, det är för att man ska bli vilseledd. Det spelar ingen roll vilken årsmodell bilen har. 4 april var det. Är det en gång per år eller vartannat år? Jag sjöng... Men varje år är det väl inte? Eller är det? Vi chansar på vartannat. Det kan vara säkert jag blir. Vi chansar på varje. 20 frågor avklarade. En tredjedel kvar, så får vi veta om jag idag hade fått mitt körkort. Eller inte. Du kör på en väg som har 2 markerade körfält i din riktning. Vilket körfält ska du välja om den högsta tillåtna hastigheten är 70 km i timmen? Oj. Fast det är inte en motorväg, så det är det ju till höger. Vad betyder de röda siffrorna längst ner på tilläggstavlan? Söndag och helgdag. Gäller på söndag och helgdagar mellan klockan 8 och 13. Ja, för parentesen är lördagar. Hur mycket stark sprit, 40%, motsvarar 100 centiliter folköl med 3,5 volymprocent alkohol? Men alltså, vem dricker öl? Hur ska jag veta det? Eller, för att jag har pluggat ett körkort, därför börjar jag veta det. Men ja. 100 centiliter, det är väl inte mycket att dricka? Eller det är en liter? Eller, jo. Jo, det är en liter. Men... 0,5, nej 4 centiliter kanske. Vad betyder denna vägmärkeskombination? Jag har väjningsplikt, men om 100 meter måste jag stanna. Att jag har väjningsplikt vid skyltarna och stoppplikt 100 meter längre fram. Tror jag. Nu är jag osäker. Ah, ja. Vad betyder den svarta 30-skylten? Vägarbetet upphör den 30... Men nej. Rekommenderad högsta hastighet. Skylten är inget vägmärke utan är till för vägarbetarna. Rekommenderad lägsta hastighet. Rekommenderad högsta, då är den ju blå. Fast nej. Rekommenderad högsta hastighet. Vad är sant angående slitna däck med dåligt mönsterdjup? Slitna däck fungerar bättre än nya däck i regn, men sämre under normala förhållanden. Slitna däck fungerar extra dåligt i regn. När det regnar är det ingen skillnad mellan greppnivån med mitten såklart. Hur stor del av synfältet utgörs av periferiseendet? 1-2% måste det vara. Du är på besök i en stad och planerar parkering inför morgondagen, som är onsdag 1 maj, röd dag. Vad är sant? Jag får parkera på platsen hela onsdagen utan att betala avgift. Jag får inte parkera på platsen mellan klockan 0-6. Jag får parkera på platsen hela onsdagen förutsatt att jag betalar avgift. Nej. Jag får inte parkera på platsen eftersom parkeringen ändras till... Undrar om, ja, jag får inte parkera där mellan 0-6. Vilket alternativ ger ett exempel på miljövänlig körning? Mycket långsam fartökning, hoppa över växlar, körning på så låga växlar som möjligt, hoppa över växlar. Sista frågan. Du kör bilen som fotot är taget från. Varför är det inte tillåtet att svänga in på vägen till höger? Är det inte? Ja, för att skylten säger att jag måste fram. Påbudsmärket till höger på bilden gör det otillåtet. Ja. Det är alltid förbjudet svänga, bla bla bla. Det är på grund av skylten. Nej men gud. Varför är jag nervös? Gud, jag kanske inte vill lägga upp den här videon ifall jag inte får körkortet. Eller? Mitt körkort kommer inte försvinna, men gud vad pinsamt. Översikt innan rättning. Amen. Ta mig till resultatet. Där, rätta och visa resultat. Vänta, jag måste ha... Gud.
speciellt. Okej, vad hade jag fel på? Nej, men ja, nej. Vet, nej. Det har varit slag i magen, ska ni veta. Jag klickade inte ner sidan så att jag kommer ta upp den igen och liksom... För jag tänker det kan vara bra faktiskt att kolla, alltså om vi ska vara lite seriösa nu faktiskt. Det kan vara bra för mig att kolla vad jag inte kunde och typ försöka memorera. Det är tips från mig till mig. Vet ni vad? Jag kommer länka körkortstestet jag gjorde i kommentarsfältet. Gör det om ni har tid. Man kan ställa in på 10 frågor, 20, 30, ända upp till 65 tror jag att det var. Gör det och berätta jättegärna i kommentarsfältet hur det gick för dig. Tack så jättemycket för sällskapet i denna video. Vi syns som vanligt imorgon med en ny video. Bye guys!